Ja, men jag tror att det är så.
Blir de tagna eller? Antingen sitter vi här eller så sitter vi typ bara sätter oss. Thank you.
Jak było?
Hej och hjärtligt välkomna till denna fantastiska diplomeringsceremoni vi har framför oss. Innan jag drar igång så vill jag att vi ger en varm applåd till våran trumpetare Josefin Norlund. Jag representerar skolans marskalkämbete med mina kära kompanjoner här och vi kommer vägleda er genom denna ceremonin. Men innan vi drar igång så har jag fått äran att visa nödutgångarna så som är så spännande. Vi har en, jag trodde det var en där men det var inte. Vi har en här och så har vi en där ni kom in och så har vi en där uppe också om någonting skulle hända. Jag tänker att vi stänger av våra mobiltelefoner så vi kan njuta till fullo av ceremonin. Och nu kickar vi igång med ceremonins första talare. Ingen mindre än våran prorektor Marie Stenseke. Tack så mycket. Tack så mycket. Kära diplomander, släkt, vänner, högtidstalare, kollegor. Det är fantastiskt roligt att få hälsa er välkomna till den här högtiden här på Handelshögskolan i Göteborg. Ni diplomander, ni ska få motta era insignier på, som ett bevis på era övrövringar av kunskap och insikter under åren här. Och jag vill innerligt gratulera er till era uppnådda resultat. Diplomet är ett bevis på det krävande arbete ni har lagt ner och att det har lönat sig. Jag vet att vägen till den här dagen har gått genom många timmars tuffa studier och inte alltid full av inspiration och energi. Åsikter kostar ingenting, men kunskaper kostar möda. Det skrev författaren Alf Henriksson och jag vill gärna skicka med er hans ord. I dessa tider av fake news och alternative facts och då åsikter snabbt bildas och sprids på elektroniska höghastighetsbanor, då är kunskaper kanske mer viktiga än någonsin. Låt bildningen härifrån ge er ryggrad och självförtroende. Och jag vet att ni har blivit väl rustade genom era studier här på Handelshögskolan. Skolans vision är att respekteras internationellt som en progressiv akademisk institution av högsta kvalitet. Återkommande utvärderingar och akkrediteringsprövningar visar också att våra utbildningar håller en mycket hög nivå. Och det kommer av hängivna lärare och administratörer. I kollegiet på Handelshögskolan så gör vi vårt yttersta för att ge de som studerar här de bästa förutsättningarna för ett framgångsrikt och meningsfullt arbetsliv i bred bemärkelse. Vår vision ska ses ihop med det syfte vi satt för skolan. Att utbilda och främja självständigt tänkande för att bidra till en positiv utveckling av organisationer och policies för en hållbar värld. En god indikation på att vi lyckas väl är studentkårens arbete. Där drivna studenter bland annat drar runt stora arrangemang som nollningen och arbetsmarknadsdagen Garden på ett kvalificerat sätt med tydligt hållbarhetstänk och mogna motton som årets balans i livet för Gardendagen och fjolårets och årets är empowering each other att stärka varandra. Här på Handelshögskolan så är vi väl medvetna om att vi utbildar framtidens ledare. Och inget gör oss gladare förstås än att se våra tidigare studenter komma i viktiga och ansvarsfulla positioner i näringsliv och samhälle. Här i Västsverige, på andra håll i landet och ute i världen. För den skull så har vi lagt oss särskilt vinn om att adressera de globala utmaningar som vi idag måste hantera. Alla programstudenter på Handelshögskolan har varit med om årliga temadagar. Först challenges, sen responsibilities och på tredje året solutions. Vi håller nu som bäst på att ta nästa steg i Handelshögskolans hållbarhetsarbete och utveckla och förtydliga vår profil med avstamp i FNs Agenda 2030 och dess 17 mål. Vilka tillsammans understryker att de ekologiska, sociala och ekonomiska utmaningarna är integrerade och måste ses i ett sammanhang. Handelshögskolornas bidrag till att skapa en hållbar framtid nämns sällan. Men jag vill lyfta fram att de kompetenser som ni besitter efter er utbildning här är centrala för styrning mot hållbar konsumtion och produktion, transparenta redovisningar och kontroll som motverkar korruption, hållbara och rättvisa investeringar
organisationsstrukturer som borgar för goda arbetsförhållanden, för att nämna några områden. Dessa kompetenser är inte bara mycket efterfrågade idag, utan också avgörande för en utveckling av ansvarstagande och framgångsrika företag och organisationer. Och för att ta vår gemensamma samhällsbyggnad in i framtiden. Vi och våra medarbetare här har gjort vårt bästa för att ni ska vara väl skickade med kunskaper och insikter för framtida värv. Och jag vill uppmana er att fortsatt ha respekt för kunskapen och inte hänfalla åt lättfixade åsikter. Se till att era beslut fattas på solida, goda grunder. Och i det ligger också en uppmaning till att fortsätta söka kunskap. För den är aldrig statisk. Förvalta det ni har fått med er från era studier här på Handelshögskolan. Förvalta det väl i vidare utbildningar, ute i yrkeslivet. Genom att bygga på, utveckla och då även ompröva de kunskaper och insikter ni vunnit under den tid som vi har haft förmånen att få ha er här. Det sagt så önskar jag er all lycka till i det ni tar er för framöver. Tack. Tack så mycket, Marie. Och nu har det blivit dags att få lyssna på lite skönsång av vår alldeles egna kör, Bolagsstämmorna. Välkomna upp på scen. La la la.
Tack så mycket, bolagsstämmorna. Så fantastiska ni är. Nu har det blivit dags för nästa talare. Och jag tror till och med han har några klasskompisar här idag kanske. Det är nämligen vår alldeles egna korordförande, David Olsson. Hej. Idag är dagen ni har jobbat för. Dagen då skolan intygar fullgjord prestation, erhållen värdighet och inte minst genomförd utbildning. Idag är er diplomering. En diplomering som markerar slutet för er tid på skolan som kandidater. En tid som ni fyllt med utbildning och engagemang. Nu har alla företag sedan gjort ett val att fortsätta er resa utanför väggarna på Vasagatan 1 eller stannat kvar och fortsatt utvecklas med hjälp av de möjligheter som erbjuds av akademin. Ja, det var ju akademin som förde oss samman och möjliggjorde för företrädare till mig att välkomna er till Handelshögskolan och HGS. HGS som varit er studentkår under er tid på Handels. Det många av er varit aktiva och bidragit till organisationens utveckling och inte minst den skola ni nu diplomeras från. Men det är inte studietiden och tentaresultaten som jag tror ni kommer minnas när ni ser tillbaka på Handels och allt som hänt på omkring Vasagatan 1. För jag tror det ni kommer se tillbaka på och minnas och glädjas samt fortsätta njuta av är alla minnen, historier och relationer som ni skapat med alla ni lärt känna under era 180 högskolepoäng. För när vägar nu skiljs åt till följd av arbete, fortsatta studier eller the greater good så kommer värdet av grundläggande makroteori och andra kurser att minska. Det som kommer att finnas kvar är ett hantverk vi lärt oss. Vilket gjort att vi kan lära oss ett helt ämne på mindre än en månad. Lösa komplexa frågeställningar och inte minst skilja på information och fake news. Förvalta dessa färdigheter och fortsätta att utmana dig själv och varandra. Ta vara på alla relationer som skapats under er tid på Handels. Ingen vet vad dessa kommer leda till, men jag tror det är det enda vi kommer att ha kvar när världen förändras som den gör. Tack för att ni valde Handels och grattis till er examen. Och kom ihåg, tillsammans formar vi vår framtid. Tack! Tiden vi alla har väntat på är här. Nu är det dags att dela ut diplomen. Och jag tänker att vi tar en liten snabb genomgång av hur det här kommer gå till. Jag kommer läsa upp namn och då kommer man rad för rad komma upp på scen. Och vi väntar med applåderna tills vi har hört trumpetfanfaren. Så när vi har hört en trumpetfanfar, då är det fritt fram att applådera och jubla.
Då så. Robin Abrahamsson, Johanna Alkvie, Hanna Frändegård, Jessica Anderberg, Olivia Andersson, Max Andersson, Filip Andreasson, Viktor Appelgren, Alma Backendal, Kristoffer Backis, Johanna Berglund, Isak Bokashabia. Johanna Brun Gustafsson, Julia Byström, Hanna Chau, Filip Dalfors, Rebecca Deus, Amanda Deus, Isak Tjuja, Sofia Dyrendal, Karl Erenski, Robert Eliasson, Isak Eliasson. Sofia Emanuelsson, Viktor Emmesjö, Emma Engen, Josefin Engström, Gustav Enström, Martin Eriksson, Emma Eriksson, Ida Eriksson, Ebba Ernström, Viktor Espeling, Malin Fix, Joel Frank.
Ebba Fröling, Jasmin Golami, Josefin Gillbrand, Ida Gustafsson, Elinor Hallqvist, Hugo Hammar, Madeleine Hammarstrand, Max Hansson, Katarina Hedenkrona, Linn Hellqvist. Alfred Henriksson, Madeleine Jalber, Kenneth Holmberg, Louise Holmqvist, Emma Hult, Ebba Hägg, Hanna Idmark, Lisa Jodlowski, Agnes Johannesson, Malin Johansson, Hanna Jonsson, Erik Jonsson. Anna Jonsson, Olivia Jonsson, Evelina Görhag, Ellen Karlsson, Marcus Karlsson, Anton Karlsson, Axel Karlsson Alalati, Tarane Kianersi, Sofia Kleist, Agnes Knutsson, Elsa Källström.
Olivia Larsson, Emily Lövin, Becky Lidgren, Vanja Lieback, Henrik Lindström, Ida Lindström, Greta Lyckenblad, Stina Magnusson, Emma Martinsson, Selma Mohamed Hashi, Lina Murro. Johanna Norman, Lina Nygren, Robin Olin, Lisa Palmer, William Regnstrand, Anton Ringström, Hedvig Rönnberg, Alice Samuelsson, Hanadi Sekurovic, Sanne Zetterberg, Malin Zetterström. Anna Skarin, Johanna Sporer, Ida Stenberg, Simon Svanberg, Jessica Svedberg, Filip Svensson, Martin Svensson, Alexander Tarantifio, Erik Trång, Ingrid Ulla Nyqvist, Ellen Utas.
Ebba Varnauskas, Jessica Wirström, Judith Elveroth, Karl Persson, Oskar Hammar, Moa Udén, Johanna Tiringer, Erik Hultqvist, Timothy Larsson, Felix Ljungström. Fantastiskt! Då har vi det avklarat. Nu sitter ni alla med ett diplom i handen. Och det har blivit dags för nästa talare. Och det är nämligen våran diplomeringstalare. Hon tog själv civilexamen här på Handelshögskolan år 2000. Därefter så arbetade hon i London som IT-konsult. Och kom sen tillbaka till Sverige efter några år. Och hon har verkat i många stora internationella bolag. Såsom AB Volvo, Boeing och i lite andra mindre IT-bolag. Och oftast i rollen som marknadschef. Sedan 4 år tillbaka verkar hon inom offentliga sektorn på Västtrafik. Där hon är Diversity and Inclusion Manager. Och driver den interna inkluderings- och hållbarhetsarbetet. Hon sitter i Diversity Charters Sweden-styrelsen. Som är en internationell organisation. Och som verkar för att olika är en. Och som finansieras av EU-kommissionen. Hon driver också inkluderingspodden med Marie Fall. Så här är hon. Välkomna Marie Fall upp på scen. Så, tack för en fin presentation. En stor ära att vara här idag. Ärade prorektor, ärade diplomander, mina damer och herrar. Ja, vi firar en ceremoni här idag och ceremonier är ju i sig viktiga avstamp i livet. Det står ju ofta för en förändring och vi manifesterar något. Något som har varit och något som ska komma. Själv så tycker jag om att likna ceremonier vid att vi står vid en portal. Ni står vid en portal idag och på olika sätt har ni tagit er till den här portalen. För några av er så har vägen varit rak. Ni kanske har haft resurser hemifrån, fått mycket stöd på olika sätt. Det kanske alltid har varit givet att ni ska läsa vid högskolan. För någon kanske det här har varit en mer kringlig väg. Kanske är du den första i din släkt eller familj som vågar dig på studielån och högre studier. Oavsett så spelar det ju ingen roll idag. För i en portal och i en ceremoni så är vi ju alla samma. Vi är alla lika. Det spelar ingen roll, utan det fantastiska och stora är att just du är här idag.
När jag tog examen från Handelshögskolan som civilekonom så var jag väldigt, väldigt sugen på att åka ut i världen. Jag hade förmånen att ha fina erbjudanden härifrån. Min handledare ville att jag skulle forska och jag hade traineejobb som erbjudanden. Men jag kände, nej, jag vill ut i världen. Jag köpte en rosa resväska och drog till London, var annars. Jag drog inte bara dit, för jag hade via kontakter fått möjligheten till en fantastisk arbetsintervju på ett bolag och jag skulle få göra tester. Men jag visste inte om jobbet skulle bli mitt och jag hade ingenstans att bo. Och om någon annan här har försökt att hitta en bostad i London så vet alla att det är mycket lättare att hitta jobb än bostad. Jag hamnade långt bort i en förort och fick se det med det här arbetet. På Melbourne IT hette det då. Det har säkert bytt namn. Det som var så fantastiskt på det här bolaget, vi var ett litet bolag, vi var ungefär 20 personer och vi skulle driva och etablera det här kontoret i London. Det var att vi var 20 personer men vi kom från 10 olika länder. Vi kom från Sverige, från Senegal, från Spanien, från Frankrike, från Australien. Vi lärde oss verkligen det här med kulturell intelligens. Vi var tvungna. Samtidigt så var det i alla fall på den tiden så att det viktiga var att man hade en examen, en degree, inte vad man hade läst. Så i det teamet jag verkade var det filosofer, det var historiker, det var jurister. Och i den här fick jag liksom börja min karriär med allt det här olika. Olika kulturer och olika akademisk bakgrund. Och jag tror att det var då jag blev förälskad i olika. Och jag bestämde mig för att jag vill jobba med företagsekonomi, jag vill jobba med affärsutveckling. Men jag vill också i det inkludera inkludering, mångfald, jämställdhet. Det började inte riktigt då, men det satte sig i huvudet. För på nära håll hade jag sett kraften i olika. Och det är något annat när man ser kraften och känner den. Man kan läsa McKinseys report som säger att lönsamheten går upp 30% om vi hör diversity. Men det är en annan sak när man känner det. Så därefter har jag kämpat för det. Och det har inte alltid varit lätt. Det blåser hårt ibland. Men jag är sann åt mig själv. Jag åkte hem efter några år. För även om London är fantastiskt så är det ganska jobbigt att inte vara väldigt rik där. Ja, det är så dyrt. Jag längtade hem, jag längtade efter att kunna cykla, jag längtade efter att känna saltet i ansiktet från havet och jag längtade efter mamma. Så jag åkte hem. Jag hade under mina sista år här på Handelshögskolan varit med i Volvo Cars. De hade ett pilotarbete där de tog studenter som fick vara värdinnor och värdar på mässor runt om i världen. Så vi reste runt och hade det väldigt glassigt. Och vi gjorde också ett väldigt bra jobb, men det var ett fantastiskt extrajobb. Och en chef därifrån ringde mig och sa, Marie, nu finns en bra öppning. Volvo Ocean Race kommer till Göteborg. Ska du inte ta chansen? Du får en projektanställning. Och jag som alltid gillat äventyr, jag tog den där rosa resväskan och flög hem. Fantastiska år på Volvo. Men längtade lite tillbaka till det här lilla. Till det här när man kan påverka mer direkt. Och blev också erbjuden ett jobb som marknadschef efter 2 år. Och det var ju också mer en formell titel. Och titlar är ju viktigt, eller hur? Så jag sa hej då till den här stora tryggheten och kolossen. Och började på ett litet, eller en koncern ska vi säga, med 4 varumärken. Och det var då jag första gången mötte ondska kan man säga. Det var då jag första gången mötte det här att bli utnyttjad. I arbetslivet. Fram tills dess hade alla jag mött velat mig väl. Jag tyckte att jag var erfaren. Jag hade bott i London. Jag hade en examen från Handelshögskolan. Jag hade jobbat på internationell basis. Och ni ska väl tänka på det. Det är då det händer. När man tror att man kan allt och vet allt. I det här bolaget så fanns en vd som själv ville göra karriär. Och han hade kommit på att de här 4 starka varumärkena skulle bli ett. En fusion. Ägaren ville inte riktigt detta och inte medarbetarna heller. Och jag frågade mig här inne också, varför?
Varför ska de här fyra starka varumärkena med stolta medarbetare och nöjda kunder, varför ska vi slå sönder det? Men jag hade lärt mig, eller jag var väl upplärd i att man lyssnar till auktoriteter. Och en vd i fin kostym, vem är jag att säga mot honom? Jag hade ändå känslan, men jag lyssnade inte på min magkänsla. Vi gjorde nya webbsidor, vi gjorde strategier, intern kommunikation, extern kommunikation, finansiella analyser. Så kom dagen när vi skulle presentera det här för styrelsen. Det var tre från ledningsgruppen. Jag var vid det här tillfället också höggravid och det var ju inte så poppis att jag då hade tagit ett jobb och typ var gravid samtidigt. Det var liksom andra tider då. Det var inte samma lagar, diskrimineringslagar och så, utan man var de flesta som blev gravida fick mycket sämre jobb när de kom tillbaka. Det var liksom så för alla typ. Så jag står i det här rummet och jag minns att jag har en blå klänning med blommor och ska hålla en presentation om varför vi ska slå ihop de här fyra bolagen. På morgonen innan har vd ringt mig och sagt att Maria, jag vill att du håller hela presentationen. Eftersom du är marknadschef så är det bättre. Jag finns i bakgrunden. Och jag blir glad. Han tror på mig. Jag får prata med hans styrelse. Så står jag där och berättar för ägaren att vi ska kasta fyra av hans varumärken ut på en flotte ute i Atlanten. Och vi ska skapa något nytt, mycket bättre. Och han tänker, här är en tjej som har läst på handel. Hon tror att hon kan och vet allt. Bara för att hon har gjort det och jobbat utomlands. Hon ska inte få döda mina barn. För är man företagare så är varumärkena nästan som barn. Det blev tystare och tystare i det här rummet. Och jag märkte mer och mer att det här funkar inte. Tittar på vdn och får ingen respons. Jag får inget stöd. Jag är helt ensam. Jag försöker övertala att det här är bra och det här är bra. Och jag hör min mun säga saker men magen bara skriker nej. VD tittar på klockan. Han hämtar kaffe. Han går ut. Och det är fruktansvärt. Jag är så ledsen och jag är så besviken på honom. Men mest av allt är jag så arg på mig själv. Att jag blev någon annans verktyg. Och med den här historien, varför berättar jag den? Varför berättar jag inte en framgångssaga för er? Jo, för ni ska inte bli någon annans verktyg. Ni ska bli era egna verktyg. Ni ska vara sanna. Ni ska utgå från er etik. Från er moral. Från er värdegrund. Det finns människor som kommer vilja nyttja er. Och som kommer göra det annars. Så var inte naiva. Och låter ni bli någons verktyg så gör det medvetet. Ibland kanske det är bra. Ni kanske delar vision. Men jag blev illa åtgången här och jag fick också avsluta min anställning. Det fick också 25% av de andra för de lyckades inte framföra den här mjukvaran de hade sålt in. Men det var väldigt, väldigt, väldigt jobbigt. Och efter det, där då bestämde jag mig för att jag ska aldrig bli någon annans verktyg. Jag ska våga stå där det blåser. Jag ska lyssna på magkänslan och min värdegrund. Och prorektor Marie sa här till er att många av er kommer bli ledare. Så är det. Och vet ni vad? Med ledarskap och makt så kommer ansvar. Ansvaret att säga nej fast det är jobbigt. Ansvaret att lyssna inåt på sin sanning, sin etik och sin moral. Och jag måste ta då chansen att citera från bröderna Lejonhjärta. Ni vet, när Jonathan och Skorpan sitter och samtalar i Nangijala. Och Skorpan är rädd att Jonathan ska dö ännu en gång. För han ska i kamp med Tengil och draken Katla. Och Skorpan säger, måste du? Varför ska just du? Och Jonathan säger, det finns saker som man måste göra även om man egentligen inte törs. Annars är man en liten lort. Astrid Lindgren är med oss här idag. Utöver det här med makt, att ta ansvar och leda utifrån magen så tycker jag ändå att det viktigaste är att ni ska glittra. Ni ska vara de stjärnor ni är idag. Ni ska minnas den här känslan av att stå i portalen med varandra, med era nära och kära. Ni sprids i Sverige, ni sprids över världen. Men minst den här känslan när ni stod här och tog emot ditt diplom. För allt ni lärt er, analytisk förmåga, kritiskt förhållningssätt. Förmågan att se mönster där andra bara ser plotter.
Det ska ni minnas. Och ibland, kära ni, så är det svåraste faktiskt att glittra. Det finns jantelagen. Vem är du? Vem är du som tror att du är någonting? Och då ska ni komma ihåg att när ni utgår från er sanning och er värdegrund så ska ni ta hur mycket plats ni vill. När Nelson Mandela hade suttit 28 år i fängelse, många av dem på Robben Island, och skulle bli sväras in som Sydafrikas president, så läste han en dikt som var skriven av en svensk poet som heter Marianne Williamson. Och då sa han så här: vår djupaste rädsla är inte att vara otillräckliga. Vår djupaste fruktan är att vi är omåttligt kraftfulla. Det är vårt ljus, inte vårt mörker, som skrämmer oss mest. När vi låter vårt eget ljus skina ger vi omedvetet andra möjligheten att också skina. När vi har frigjorts från vår egen rädsla frigör vår rädsla automatiskt andras potential. Det säger Nelson Mandela till Sydafrikas folk. Han säger inte kämpa eller kamp. Han säger skin, glittra. Och så ska ni också göra. Jag började med att säga att det här är en ceremoni, att vi står i en portal. Och vägen, för vissa har varit rak, vissa har varit krokig. Och nu ska ni ut ur den här portalen. Och även här kommer vägen vara olika. Vissa här har säkert redan fina arbetserbjudanden. Vissa har kontakter. Vissa känner osäkerhet. Hur ska det gå för mig? Men livet är ju så här. Det är som vågor. Bara go with the flow. Det kommer alltid en ström som passar dig. Det kommer alltid en uppåtvåg. Men det kommer också nedåtvågor. Och när de kommer så är det väldigt skönt att ha en examen härifrån. Det är väldigt skönt om det kommer nedåtvågor i arbetslivet. För då vet man att även om någon försöker etikettera er, även försöker någon försöker säga till er att ni inte duger eller att ni inte är värdefulla, så vet ni det här inne. Men ni har också ett diplom som visar att ni kan. Så låt den här dagen för dig manifestera att du ska vara sann mot dig själv. Låt den här dagen manifestera att du som Jonathan ska göra saker fast du inte egentligen vågar. För att det är din sanning. Men mest av allt, låt den här dagen manifestera glittret, glamouren och glädjen. Och jag avslutar med att citera Härnösandsdramatikern Alfhild Agrell. Och hon säger: man måste sätta sitt intresse, sitt liv, sitt blod i den tid som kommer. Och visst är att utan entusiaster, utan sådana som tror för mycket, som begär allt, som hoppas allt och som ser stjärnor där andra bara ser fläckar, kommer vi ingen vart. Tack. För det fina talet, Marie. Det lät så vackert förut så jag tycker att vi bjuder upp dem på scen igen. Välkomna upp, bolagsstämmorna!
dina ögon dagen gryr. Se på ljuset hur han faller och flyr. Det är mannen som du bör tillvara. Från att fråna sista dansen med dig. Nu är dina ögon dagen gryr. Se på ljuset hur han faller och flyr. Dansen gick i dansen nu, dagen är bara. Dansen gick i dansen, dagen är bara. Dansen gick i dansen nu, dagen är bara. Tusen, tusen, tusen tack bolagsstämmorna. Och återigen vill jag avslutningsvis säga stort grattis till alla er. Och tack till alla som förgyllde den här fina ceremonin. Nu tänker jag så här, ni befinner er i lite av en dröm. Tänk att vara på ett mingel och kunna styrka sin kompetens med ett nytryckt diplom. Och det är precis det vi ska göra. Vi ska mingla för dagen är inte slut än. När ni kom in så kanske ni såg massa fina pilar. Vi vill inte att någon av era nära och kära ska tappa bort er. Så följ pilarna mot handelsrätten. Jag kommer också vara i täten, så det är bara att följa den vita mössan. Så tackar vi för oss och denna ceremonin. Tack!
sa du? Nej, men jag sa så här. Var det italienska så översatte de ju då. För det var på tanken var att de skulle köra det var nog för jag vet inte nej.
börja med på. Men alla som har kandidaten är med. Det är Sara som var med Sara på maketten. På maketten, blonda tjejer. Inte Lisa utan andra. Och som är gadden. Och det är också nu. Men hon är inte med. Hon är inte med.
Thank you.
Hej. Den är ju inte på den här. Jo, det är den. Hej och välkomna till eran diplomeringsceremoni. För er som inte träffat mig förut så heter jag Anna-Karin Hasselblad. Vi ska gå igenom lite här idag hur det kommer gå till när ni får ta emot era diplom. Men först så ska vi kolla så att alla som ska vara här är här. Och då tar jag hjälp av våra bra marskalker. Om ni känner att namnet blir helt galet så kom gärna fram till mig sen så ska jag anteckna så det blir rätt sen. Vi börjar. Joar Bjelkholm. Simon Brown. Säg gärna ja. Ja, för ni måste säga ja då. Du driver med oss nu eller? Okej. Vad har du tagit för sorts examen? Fristående kurs, logistik. Okej. Rad två ska du titta på. Ja, du vet, det blir ju lite knasigt. Det blir ju lite knasigt annars, vet du. Ja. Då ber jag Johan att kolla. Vem skulle du haft bredvid dig där då? Simon Brown var det, ja. Just det. Ja, men du vet... Du vet du vad? Kan du kolla vad det står för namn på din stol där då? Vad står det där? Titta, det står Elin. Det blir ju lite knasigt. Jag tror att det är bättre att du sätter det på din stol, Simon, och den är där. Så att du får Simon-diplomet sen. Så där, vi tar det igen. Ja, det var ingen bra start. Det var det vi om. Ja, vi börjar då. Bra. Joar Bjelkholm. Simon Brown. Rasmus Karlström. Adam Hilawi. Amanda Josefsson. Simona Korea. Marcus Korsgren. Alexandra Mul. Elin Nygren. Ingen Elin. Vänta. Anneli, kan du göra en repa bort i garderoben och se om det är Elin där? Vilken är nästa sol då? Simon Salin. Ja. Ja. Ja, toppen. Ja, det är det. Tittar du på rätt stol? Men det... Det står... Ja, men då är det där emellan. Det ska vara någon. Vem är det som sitter där då? En som är struken här, Johan Sandvall. Just det, han är sjuk. Vet du vad? Då tar du bara och hoppar in ett snäpp där. Och det är Anna Sköld. Ja. Bra. Ja, jättebra Anneli. Tar vi rad två då. Linnea Strandell. Saud Talik. Yes. Kevin Wang. Stin. Vänta. Hallå, var det Kevin Wang? Längre bort. Men vet du vad? Vi får ändå be dig att resa upp så länge för det blir lite tågigt. Ja, så då kollar vi av när din rätta stol kommer. Står upp lite då. Ja, fortsätt stå. Tack. Ja, vi fortsätter vi. Kevin Wang, är du här? Han kommer inte. Nej. Tar vi bort hans diplom då? Vi kan preliminärt, ja. Men du står. Ja, står kvar. Ja, diplom borttaget. Stina Öhman. Arvid Gustafsson Krumhorn. Felix Sjöholm. Där är du. Ja, då har vi en felsittare. Ja. Ja, som försökte gå som fristående kursare när han har gått logistikprogrammet, va? Är inte så? Bra. Henrik Andersson. Det är logistik. Evelina Brynser. Lovisa Delvik.
Alicia Elofsson Hetschell, John Eneroth, Charlotte Eriksson, Louise Gottliebsson, Viktor Hauska, Emma Ingvarsson, Ludvig Johansson, Oskar Johansson, Ludvig Johansson, Amanda Jordestedt, Nina Littorin, Emma Lux, Filip Manfred, David Oskar, Staffan Paulsson, Johan Persson, Erik Sjöholm, Sjölund. Bra. Står det fel på diplomet också? Det finns en överhängande risk att det står